Vilka snygga mönster. Det är blomma på blomma. Wow, är du blommig nu? Det var för morsan tror att jag är gay. Ja, inte när, när det matchar sådär så kan man ju fan inte tro det. Nej, tvärtom. Precis. Filip, jag tror att du är en bondlurk. Han kanske inte är en metrosexuell gay. Metrosexuell är väl straight? Jag har väl ingen tunnelbana. Är de nu? Är det inte bara att de tänker på mode väldigt mycket? Ja. Eller hur de ser ut? Ja, så det är ju straight snubbar som alltså beter sig typ Fab Five-igt. Ja, okej. Okay. Typ om Fab Five knullade sina fruar. Ja, men vi säger hej till Chimay Perez, den blåa ölen. Just det, vi hade börjat spela. vad sa du? Vad dricker vi? Du dricker det. Vi dricker Bernard. Ja. Vi är Bernardshund på dem också. Vad heter Beethoven? Beethoven heter hunden. Jag kom dit själv. Filmen med, heter inte det hunden Beethoven? Det är väl Bernard? Sankt Bernard? Sankt. Ja. Men och det var en musiker som hade en tand, men han är Beethoven. Kolla på det nu, för det var det sämsta skämt jag hört. Vad jättebra. Det är en häst som biter på hovar. En bet av vilken liten Beethoven. Den är inte, han är jäst i flaskan. Alltså, han hade en tand och bet av den. Beethoven. Ja, vi fattar. Var inte skrattar då? Behöver inte säga det fyra gånger. Skrattet kommer när det är kul, banan. På tal om banan, den här ölen luktar banan. Det är inte den här. Det luktar banan! Nej. Banan och typ kaffe. Banan, det ser ut som du gjort en espresso martini. Ja. Fruity. Dark brown beer with fruity chocolate and spicy aroma. Chocolate. Choklad. Det är därför jag lök. Det är inte bananen. Det ser ut som en espresso martini. Den är lite mörk. Som har stått jävligt länge. Kände du ens någonting på den här? Då fan smakar en banan i alla fall. Jävla god. Det är inte det jag säger. En öl, banansmak. Jo, men en av mina spelarkompisar som håller på att skicka öl till mig med öl, banansmak. Ja, banana bread beer heter det. Jag ska skicka en gåva för ord. Jag bara spola hela jävla skrivbordet med öl, men jag lyckades. Ja, klart jag har en gåva med ord. Daniel, hur många ord kan du? Inte tillräckligt, jag kan utmana dig. Herregud. Han som fick alltså, namn blev helt rosa i ansiktet. Har du varit på solarium? Nej, fy fan, jag vet inte varför det var så kul heller. Alltså, du är helt rosa i ansiktet nu. Du är typ solbränd. Nu, och så försvinner det! Det försvinner! Det försvinner live! Du är en kameleont. Jag kan bli så jätterädd i ansiktet. Ja, jag tycker det ser ut som att man skjuter ner sig när man gör så. Du är typ, is the red man? Ja. Namba, när han behöver knäcka, då jobbar han som röda gubben. Nej, jag brukar vara såhär trafikljus. Ja, det var det jag pratade om. Röda gubben. Trafikljus. Här går man. Diskussionen. Idioter. Vad menar du? Då har inte ens du hoppat in, då. Nej, jag behöver inte ens tag-teama. Det säger sig själv. Ja, ni som kan tre länder på P. Det är ingenting med det. Gud, vad den här ölen var god. Våran smakar öl. Ja, den var väldigt lik förra. Den här smakar typ kaffe, banan, lite choklad. Det låter som hon har gjort. Banan, kaffe, choklad.
sitter i stan. Det är Norrlands hjärta är här och okay. represent. Ding. All the girls legs get bent. Okej, okay, Jeffrey Dahmer. All girls legs get bent. Låter som ett hot. Bend your legs, bitch. Det är inte spread your legs, utan det är bend your legs. Låt mig se squatsen. Ja, men jag antar att det här blir ett sådant avsnitt när vi bara snackar vad som hänt och grejer, eller? Ja, alltså, vi kan fortsätta med lite quiz. Jag har kvar. Nej. Jo, du kan ställa några frågor om du vill. Ja, men vi tar det sen. Nu kan vi gå igenom lite personliga anekdoter, för det står här på vårt schema faktiskt. Nu ska vi prata om det? Har vi jag har mycket att prata om faktiskt. Eller inte så mycket. Men förra helgen, det vill säga när avsnittet släpper, så är det typ 3 månader. Nej, men jag har firat 2 personer. En fyller 30, en fyller 25. Den som fyller år på lördagen firar vi på söndagen. Den som fyller på söndagen firar vi på lördagen. Hallå? Så i lördags blir det för oss nu när vi spelar in. En vecka sedan. Då satt jag på grill, som var en jävligt bra köttrestaurang. Sen drog vi till Kappa och spelade spel. Det var mest, alltså, han som fyllde år då har bott i Norge. Norge i något par år. Brutit med bruden och flyttat hem igen. Det var jävligt kul att få träffa honom igen. Ja, din bror. Viktor eller vad han är. Han har inte bott i Norge. Han bor i Norge. Och då hade jag sagt, min bror flyttade du. Inte vet jag hur du definierar det. Men han heter Viktor, det stämmer. Min storbror heter Viktor. Men han har inte bott i Norge. I alla fall, Robin heter han. Jabba. Rolig kombo där. Du heter Oscar och du har en bror som heter Viktor. Och mina 2 kusiner heter Oscar. Ja, men vi har ju också Viktor är storbror. Jag är mellan, Gurra är lillebror. Viktor den första, Oscar den andra, Gustav den tredje. Är det så pass? Ja, vet du ofta jag fått höra den grejen eller? Det fanns väl ingen kung som hette Viktor? Precis. Nej. Men kung Oscar den andra och Gustav den tredje. Det finns, jag vet inte. Men jag för mig att Viktor är något kungligt. Jag för mig att de brukar leva så. Jag vet inte, det är nog jävla rysk kungen. Säkert. Viktor Kalashnikov. Jag heter ju också. Okej. Filip. Men i Tyskland skrev de fel, så att jag heter Viktor hela tiden. Det är jättejobbigt. Nej då. Hur funkar mellannamn i Tyskland? Ja, det var ju det det blev. Jag blev ju Viktor. Det tror jag egentligen också när jag visar mitt pass. Jag kan få så ibland, men vissa tror att jag heter Bo. Det är mitt förnamn är Bo. Daniel heter typ något så här jättekonstigt i andra namn. Han heter säkert också Daniel där. Daniel. Mina föräldrar var så fyndiga. Nej, det är 3 bokstäver. Ken. Nej. Kim, Leo, Tim, Tor. Boris. 3 bokstäver, Tack. Boris. Åke. Nej, Åke Dag. Åsa. Nej. Leo. Dan. Berra. 3 bokstäver. Berra. Bra. jag kan göra enkelt och börja på P. Penis. P. Per. Ja. Per Daniel. Jag vet inte om det är Per, men det var 4 bokstäver. Per. P-E-H-R. Oh. Det är någon som var typ, hade typ epilepsi och försökte skriva päron på engelska. Ja. Det var det som hände. Vi hade en kanin när vi växte upp som hette Per nästan. Han hette Per Stampe. Syrran ville att han skulle heta Stampe och jag ville att han skulle heta Per. Det krävs inte så mycket för att du ska tycka att taket låter likt.
Ja, men Per, så kaninen, så den kaninen heter Per Stampe. Ja. Stampe Per. Fyran bestämde ett namn då, och jag bestämde ett namn, så det satt ihop Per Stampe. Jag växte upp med stubben som vi kallade för Stampe. Ja. Han blev överkörd av en bil, så det blev massor, hans lungor hamnade på vägen. Coolt också, han det dog. Ordet. Ja, gjorde han. Han blev in- och utvänd. Jag förstår att han dog. Ja. Han var en okanin. Det var en kamin. Ja. Var den där vedklumpen på i brasan sen, eller? Maybe. Säger ingenting, men majbrasan luktar lite konstigt. Ja. Vad är det för diskussion? Jag vet inte. Ja. Och vi hade ett marsvin som heter Tommy Hilfiger. Klädmärket. Okej. Okay. Ibland är det kul att låta han gå. Ja. Se vart man hamnar. Han dog av frostskador, för vi glömde han i källan. Åh fan, så kallt i källan. Ja. I juni. På vind. I frysen. Jag glömde den i källan. Var det inte så kallt där? Nej, men alltså i frysen. Ja. Fan vad det la av. Gnag i vart som helst. Det går. Ja, nej, men så vi firade jobba på lördagen. Det var jättetrevligt. Verkligen bara så här. Var det där vi var? Det var där vi var. Så vi firade honom supertrevligt. Jättebra mat och allting var top tier. Rode kappa, hängde där. Vi satt i VIP-rummet. Jag bara spelade lite. Sen när vi skulle gå så bara... Började inte betala. Du behövde inte betala? Ingen av oss behövde. Alltså för rummet. Aha. Det var tomt så vi bara, nu kan vi gå in. Och bara, gå in. Och sen så sa du, det är obokat så ni får betala för speltiden i alla fall. Alltså så här för det är bara så. Ja. Sen när vi skulle gå ut och betala, de bara, skitsamma. Och inte skriva upp kvitton. Men det är ganska schysst. My kind of guy. Ja, men de är, jag gillar alltså, dem. Köppa bar är den bar jag helst går till. Alltså det är absolut favoritbar. Det beror 80% av personalen. Jag gillar de har bra öl, det är bra grejer. Mm. Men personalen är verkligen amazing. Ja. Supertrevlig. Du kommer ihåg andra gången jag var hos dig. När du stannade kvar ute. Ja. Ja, när jag var så jävla trött och du hängde ut med Carl. Ja, Carl och Primaru. Då spillde ju bartender, den ena, inte han som är gay, utan den andra bartender. Han spillde ju min öl på mig och han så blev jag bara, åh förlåt. För han var ute och festade så han bjöd in oss till bordet så vi skulle sitta med han och festa. Mm. Han bara, åh förlåt. Och så gick han till baren och hämtade typ något sånt här ställe med typ 12 shots och bara, här får ni, så förlåt. Bara. Och då, det första jag säger, jag är mer bundet med honom nu, alltså... Om det är någon, han ser på någon så här, då är han. Han är lite längre heter det. Ja, han hittar på en ord. Dolph Lundgren. Men då sa jag bara, men alltså då ska ni också dricka ut av det här. Alltså du kan ju inte göra så här liksom. Ändå. Mm. Men jag tror att det är en ny snubbe nu. Han som jag tänker på. Skitsamma. Men en av dem som han var ute med, det var en tjej. Jag är uppvuxen i stället som heter Granlo. Och den tjejen var från Grönloholm. Nej, det var, tackarn. Ja, så det var verkligen alltså, det skilde en liten gångväg mellan. Stort. Men hon är en förrädare som många andra, så hon bor väl i säkert i Stockholm. Märkte du att jag slutade lyssna? Ja, nej, men det var ju det mest ointressanta och konversationen vi någonsin haft. Cool. Säg mer. Ja, Daniel har någonting om någon gäst på hotellet igen, så vi kan börja där innan vi gör. Sure. Oj, ja. Veckans hotell, yes. Vi måste ha en jingle till det här. Den här personen tror jag fan kan kontra blondinen i dumhet. Nästan. Lägg ner telefonen, jag är här. Det här var ju... Ja, vad fan kan hon ha varit? Typ vid 12:01. På natten. Karn är kanske runt 55. Okay. Ish. Kom in. Första han säger. Alltså. Porten till lägenheter. Nu för tiden. Alltså,
De stänger och låser sig klockan 11. Det är ju skitdumt. Bara, ja, men det finns ju en anledning till varför de låser sig automatiskt. 11 är ganska sent att ställa låsa på. Ja, alltså det är 7 eller 8. Ja, det är väldigt sent. Ja. Jag tror min här låser sig 9, så att... Ja, det är det. 9 brukar vara standard. Mm. Min är alltid låst. Ja. Men... Stockholm är förort. Jag drog igång med det i alla fall och bara, ja, men alltså, det är en anledning till varför. Ja, men vad fan, jag kommer ju inte hem nu. Jag gick ju hemifrån utan hemnycklar. Och så bara, men... Okej, vad är det som är idiotiskt då? Är det du som går hemifrån utan nycklar? Eller att en port låser sig 11 på kvällen? Bara, ja, men vad fan, jag förväntade mig inte att jag skulle vara ute och supa så länge. Eller supa, skulle vara ute så länge, sa han. Daniel lägger in sina egna ord i det där, hör jag. Ja, men han var ju inte söp, han var ju packad. Och ändå att inte förvänta sig att man ska vara ute längre, men ändå inte ha hemnycklar med sig till att börja med. Hur kom han därifrån? Ja, han lämnade dörren olåst då. Ja. För att han bodde ju inte ensam. Ja, just det. Folk har ju faktiskt familjer och grejer. Ja. Så han vill bara, jag behöver ett rum då. Det är ju bra att hotell finns i alla fall så jag kan sova någonstans. Bara, visst. Gör en bokning. Han ska betala, nekas. Bara, ja, men jag sätter in kort istället för att blippa. Bara, nekas. Försökte 7 gånger. Nekas varje gång. Du har haft problem med det här kortet förut. Och jag kan testa swisha. Han bara, ja visst. Du kör hårt för vi har swish på, man kan välja det. Ja. Som betalsätt. Och sen bara, eller ja, jag skulle ju kunna gjort det, men jag lämnar ju telefonen hemma också. Så bara, mannen, varför? Har du tagit dig dit? Man har bara gått ut därifrån utan någonting att ta med sig. Ganska starkt att bli packad ändå. Ja. Och nu kunna beställa den. Ja, liksom. Det var därför kortet var tomt. Ja, det var ju antagligen därför. Och så bara, jaha, okej, okay, men... Ja, så frun är ju hemma. Hon är ju säkert skitförbannad för att jag inte har kommit hem. Ja. Och så bara, ja, jo. Du kan ju inte ringa ner henne som kan öppna åt dig, men... Du kan ju få låna telefon här då. Och ringa henne så att du kan komma hem i alla fall. Han kan inte numret eller? Ja. Och så bara, vilket nummer har din fru då? Bara, det vet jag inte. Okej. Okay. Men... Jag kan söka på hitta.se då. Vad heter din fru? Jag kan inte stava efternamnet. Kan han inte stava till sin frus efternamn? Men det var inte fru. Det var bara vad han sa. För de hade olika efternamn. Ja, okej. Okay. Ja. Bara, det är enkelt att säga, men jättesvårt att stava. Det var ett finskt namn. Ja, okej. Okay, då förstår jag. Och bara, okej, okay, men... På ett ungefär, hur låter det som då? Och så knappade jag bara in namnet och så Sundsvall, så fick jag ju upp det. Men ja, hon hade ju inga telefonnummer utlagda. Mm. Så att det var ju skitsamma. Bara, men, vad fan? Bara, vad ska jag göra då? Bara, ja. Du kan sitta där en liten stund och sen får du gå ifrån. Mm. Han somnade ju för sig, så jag fick ju veckan 5 gånger. Man kan inte sitta och sova i lobbyn. Och så säger rätt som det, då går han ju till kiosken. Och så tar han en chokladkaka, öppnar den och börjar äta. Och så bara, men hur fan ska du betala för den där? Ja, men kortet. Och så bara, men kortet fungerar ju inte. Du kan ju inte bara ta och börja äta. Jo, men det kan man väl göra. Ja. Betalar han för den då? Nej, han kan ju inte. Jag sa ju bara, men nej, nu får du dra åt helvete. Jag orkar inte med dig längre, din jävla... Nej. Ja. Han alltså. Ja, den tog nog blondinen faktiskt. Ja. Men du får ju skicka en faktura till frugan, för du har ju namnet till henne. Ja, egentligen. Om det var det vill säga. Ja. Fy fan. Jag slår vad om en miljard att han var inne på Dallan. Det där var en Dallan-människa. Ja, det var det. Han såg exakt ut som klientelet därifrån. Ja. Han såg ju som dig och mig. Ja, fast ännu värre till och med. Oh. Ja. Han kunde vara en Lions barhängare kanske. Ja, är det uppe fortfarande?
Man tror att de sålde så mycket ladd. Jo. Jo, och typ baren där typ mutade folk som hade vunnit för mycket på Blackjack. Mm. Du får 500 spänn om du inte tar ut. Du får 500 spänn om du tar ut 500. Väldigt skumt, men ja. Nej, men tvärtom. Svarta pengar. Ja. Mm. Nej, det, jag varit förbryllad. Jag sa ju det mitt i där också. Bara, men du tror inte att det är slut på kontot? Och bara, nej, vad fan, jag har ju 400 000 på det här. Du har ju inte 400 000 på ditt jävla betalkort. Det är dum huvud. Ja, det tror jag redan visst där. Ja, jo. Du kan ju försöka dra en bättre lögn då i så fall. Ja, men visst är det alltid så när någon har blivit nekad på kortet. Ja, men du, jag har flera miljarder på det här kortet. Ja. Alltså, ja. Elon Musk är ju kopplad till mitt kort, alltså. Ja. Det ska alltid vara så jävla överdrivet med hur mycket folk så här. Ja, det är som att det är pinsamt för att, oh, nej, jag kan inte betala för mig. Ja. Men Jesus Christ, jag bryr mig inte klockan 1 på natten. Och det är ju inte direkt att du får provision. Ja. Och jag vet om att du inte har hemnycklar med, men så vet jag att du är tvär dum i huvudet redan. Ja, det är ingen entreprenör där. Nej, jag make it som grunden. Fy fan för portarna, de ska inte stänga 11. Det är sent. Det där hade jag mycket på tele också. När folk säger att när krediter inte går igenom, då säger de att ja, men jag tjänar ju så här mycket i månaden. Och så bara... Du, vi hade jättemycket sånt på när jag jobbade som kundsupport för webbhotell. Ja. Alla små hemsidor som kanske har drar in 100 besökare i veckan. Om man sätter ju miljoner i månaden. Oj. Du, hade du haft så här mycket besökare hade din server dött. Det är inte hemsidor gjorda för många liksom. Nej. Det är så konstigt lugn. Alltså, det är så här, det är ju personer som sitter i kassan skiter fullständigt. Ja. Ja, men det är ju det att de skäms ju. För sig själv av någon jävla anledning. Ja, men jag skulle ju vara på deras nivå, men jag skulle inte säga dra den lögnen. Men jag skulle skämmas, absolut. Jag hade försökt, men då hade jag bara, ja. Okej, men tack för mig då, så får jag väl hitta någon annan lösning. Precis, jag hade försökt gå därifrån så fort som möjligt. Ja, exakt. Ja. Mitt kort låste sig av sig själv, och så var jag ute på en affär och skulle handla med kortet, så gick inte kortet. Vad fan är det här om? Men det var när jag jobbade på tele, men då sprang jag ner till en kollega och rånade hans kort. Och då ringde banken och bara, vad fan är det här? Ja, nej, men vi upptäckte en och jävla bibberibub. Då hade du köpt något online och så vi låste kort och så var det nytt snart. Och då var det saker jag hade köpt själv till ett spel. Ja, såklart. Nu har du köpt för många Battle Pass på Fortnite. Mycket V-Bucks. Nej! Jag, mina V-Bucks-konto. Måste göra det nästa spelet. Alltså det måste jag ju säga. Alltså jag har en dator uppe till försäljning just nu på olika Facebook-sidor. Jag ska nog lägga upp den på Blocket. För där är många idioter som spenderar full pris. Det är väl väldigt många. Så jag har lagt ut en dator för antingen 11 eller 10 500. Den första frågan, det är en jävligt bra dator. Det är otroligt bra. Mm. Utan att smutskratta namba, men alltså den är ju typ dubbel så trippel så mycket än du var. Ja, jag tror inte vi ska säga trippelt, men den är betydligt bättre. Ja. Det är 28 och 99 liksom. Så det är en superdator på det. Lite dåligt ramminne. Jag köpte den för 25. Jag begär 11 till 10,5. Första frågan jag får. Hej, funkar Fortnite på den här? Motherfucker. Håll käften. Du får inte köpa min dator, Olle. Och så kom man 2 dagar senare. Bara, jag är 7500. Jag kommer imorgon. Vad är adressen? Du håller käften. Och då bara, okej. Okay, ja, men Olle kanske är någon småbarnspappa eller något. Där, som ska ge datorn till son som ska spela Fortnite. Okej, men 10 000 blankt. 8 000. Nej, 10 000. 8 500. Nej, 10 000. Jag kan gå ner på 9,5 om man kommer imorgon. Absolut. Men, nej, jävla prutningen alltså. Ja, men alltså blockprutningar är helt åt helvete. Mm. Jag sålde min förra elskoter.
Jag hade ju en elskoter med styre och sadel och grejer. Men... De brukar ha styren. Alltså det var typ en cykel fast elskoter. Fast inte en tramp. Jag tror att det var en el-enhjul. Ja. Och jag hade köpt den för typ 3 och 5. Och så sålde jag den cirka ett år senare. Jag var för tjock för att sitta på den. Jag kunde inte köra den. Den gick i marken så det var ingen att köra. Och personen som köpte den var typ 10 kilo tjockare än mig. Så att det var... ja. Men alltså buden jag fick 2 och 5. Jag kanske, första buden hamnade på typ 900 000 spänn. Så bara, ja men nej. Och, grejen är, hade det funkat då hade du ju värt. Ja, alltså det funkar ju alltid för någon. Ja. Men om du måste ha pengar nu, då hade du kanske tagit den. Ja. Men alltså då de börjar alltid, hej kompis. Ja, men du gör inte din jävla fucking kompis med den jävla buden. De aldrig blir vänner. Min vänskap är dyrare än så. Ja. Och sen fick jag ett bud. Och den personen använde inte ordet kompis heller. 100 kronor under vad jag hade lagt ut den för. Bara, alltså hej kamrat. Kom hit. Jag sålde den till en person som jag kände er. Och diger. Då sa vart. För att du skulle sälja en så hoverboard. Bara, elskoter, sa du. Och han var tyngre än mig. Och så bara, okej, den här funkar jättebra för jag. Det var inte så att jag körde full fart in i ett jävla räcke för att jag inte kunde bromsa. Det är på ett sätt att bromsa i och för sig. Ja, jo, det har bromsat det mer. Det är det. Du lyckades. Jag bara, broms. Och så fick jag vända mig om och så typ slå i sidan i räcket. Och så bara, okej. Men du hade ju ett styre. Varför använder du inte det? Det är precis vad jag gjorde i hockeyn i skolan. Kan inte stanna som kör in i sargen. Ja. Hockeyskolan. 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 Mm. Ja, nej men sen så firade vi ju då gurkan som fyllde 25. Varför slängde vi in min historia mitt i Oscars? Jag vet inte, men det är lika bra. Det är lika bra. Det var jävligt kul när vi firade gurkan faktiskt. Vi hade då tagit mitt kontor. Vi hade ingenstans att vara. Först tänkte vi skulle ta lokalen här. Festlokalen man kan hyra. Men ingen kommer åka ut hit. Jag jobbar ju vid Globen. Som är ganska centralt. Så vi firade på mitt kontor. Då hade han köpt alltså, så jävla mycket UV-belysning. Alltså det... Jag vet inte, har du sett bilder och videos från kvällen? Ja, jag såg bilderna. Alltså det är så sjukt mycket. Han hade köpt tejp som reagerar på UV, ballonger som reagerar på UV, shotglas som lyser, alltså allt. Och alla kom i så här neonfärgade kläder. Det var så jävla kul. Och så började vi allting med, vet du vad Dunderchansen är? Min Jeopardy-grej. Ja, jag har sett den, tror jag. En av dem körde vi. Det var 2 lag, 5 i varje lag och så får de det här från poäng. Körde vi det, 2 bräden som det alltid är. Ena laget hette Gurkan Suger, de andra hette Linus Suger. Som det ska vara. Jag satt och läste frågor, Måsen satt och var poäng. Jag sa, ja, du får poäng, du förlorar inte. Sådana fel finns på minus och plus. De här hjälper dig. Sen efter det så körde vi en till quiz, en musikquiz. Där det var intron till serier. Mm. Och när det kom, alltså jag skriker allt, alla svar hela tiden. Jag älskar quiz. Men jag borde vara den som läser frågor, inte den som skriver svar. Det märks. Vi vann. Stort. Jag tror maxpoänget var 25 eller 30, vi fick 22. Nästa fick typ 18. Stort. Det är ändå en stor procent. Men sista låten var intro till Yu-Gi-Oh! Du vet den där Yu-Gi-Oh! Men den var så jävla lång. Jag bara Yu-Gi-Oh! Så kom den inte igång. Mån satt där bara. Jag bara, vad? Det är inte den. Och så hörde man att sen låten började. Jag bara, shit. Så jag bara, Yu-Gi-Oh! Du är för tävlingsinriktad, Oscar. Alltså, ja. Men så här, jag vill inte förlora. Det är min enda grej.
Jag måste inte vinna. Det är kul att vinna, jag gillar att vinna. Men jag måste inte vinna. Men jag tänker fan inte förlora. Jag hatar att förlora, det är det värsta jag vet. Ja, det är det som är så roligt med folk som är tävlingsriktade. Ja. Då kommer jag jämt gå ut för att göra så den personen förlorar. Inte för att ta upp det igen, men Snake Road. Sist. Jag hade den inställningen att jag ska inte vara kaxig i början. Det var det, för alla, vi hade snackat lite innan, så vi ska vinna mot det, jag bara, vi kommer vinna, eller som man alltid gör. Sen på dagen, så bara, kom de lite kaxiga, så du, vi ska vinna. Jag bara, vi får se. Den som vinner. Bara en blind. Alla säger väl det. Alltså den som vinner. Man kan se. Man kan väl bara blöda. Ah, ja. Så det var det. Sen så körde vi en Mario Kart-turnering. Så Björkan hade valt ut så här, ni ska spela där, ni ska spela där. Mario Kart var det förresten. Så vi måste rycka in i mål. Ja. Det vi körde hemma hos mig en gång. Ja, jag körde fel. Alltså går inte att dricka. Nej. Men så körde vi, så vann jag första. Daniel, vad gjorde du? Jesus. Alltså det här är ju klipp på en short direkt. Vad hände? Spelar ingen roll. Daniel jävla tryck i det upp där. Alltså, det bara... Ja, det är det. De sitter hårt som fan. Testa och stäng din andra flaska. Det går typ inte. De sitter skithårt. Jesus, vad rädd jag blev. Ja, svårt så. Okej, min sitter tight som... Ja, förlåt. Ja, Mario Kart. Så jag vann första. Om man vinner så kommer man direkt till final. Så det är fyra spelare. Den som vinner går till final. Och det är fyra i finalen. Eller det var tre i finalen. Mm. Gurkan som arrangerar, som fyller år, han vill inte vara med, för han sa att han skulle vinna, för han vill inte förstöra för någon. Men då var vi tre i finalen, man kan vara fyra spelare. Så då sa vi det, Gurkan var med. Du måste vara med, för du är så jävla kaxig. Du måste ju vara med. Han kom trea. Och jag vann. Såklart. Ni som såg podden på YouTube, avsnitt 30, har ju beviset. Bevis. Ja, du körde den. Jag fann inte kolla igenom. Ja, nej, jag vinner. De Åsa står och filmar bara, Oscar kom i mål! Och jag bara skriker ut bara, jag ska inte vara med för jag kommer bara vinna. Jag tror jag bara kan dricka en sån här. Det är alldeles för mättande. Okay. Det är som att jag äter en limpa bröd. Speech. Den är god. Det är riktigt god öl. Det här är 10 av 10. Nice. Den här är, ja, den är 8 av 10 grosshandlaren god. Okej, men du tyckte ju att pumpölen var bättre än grosshandlaren, så var den där i skalan då? Ja, men den här är sämre än grosshandlaren. Alltså alla öl är ju sämre än grosshandlaren, för grosshandlaren är prisvärd, fast nu har den gått upp till 18 kronor burken. Det är den inte värd. Sorry. Den är verkligen inte värd. Jag gick på 17,50 plus pant. Den är typ inte värd 15, men 18. Ja, det började ju på 14 kronor när jag började. Ja, men det är okej. Okay. Ja, men det är en svennebanan. Jag tillåter det. Hej Rosannan, vi vill ha en sponsor utav er. Skicka hem öl. Finns det något företag som ni verkligen skulle bli sponsrade över? Alltså typ en klädgrej eller om det är någon pryl eller... Jag vet vad vi kan köra nu för något. Okej, där är viktigt att Radio Shack Legends has more than 1 billion active players right now and you can be one of them. Come on in right now. If you activate your account right now, you will get 1000 golden coins and a superhero that will do the flexing all over the world. Come on in for Raid Shadow Legends. 1 billion active players and you can be one of them. Come on in. Skulle du kunna göra sådär fast att säga typ ett jävla bröl? 1 miljon lyssnare. Ett jävla... Nej. Ja, okej. Okay. Ja. Hej alla lyssnare. Båda har lämnat mig. Det är som vanligt. Det är så här det är. Okej. Okay. Nu ska vi se om det här funkar. Ja, superpackets. Ja.
Vi travar in för att lyssna på ett jävla bröl. Vi har sänt i P1 nu över till Ingvar Stenmark. Han ska hoppa längdskidor. Han kommer in. Mål! Och nu är det dags för ett jävla bröl igen. Välkommen! De ska dricka Nils Oskar öl. Den enda ölen som är laglig i Sverige i dagsfallet. Vi kommer fram för att dricka öl. Nu ska vi lyssna på de tre idioterna. Välkommen in. Det går inte lika bra, tror jag. Jag tror inte det går. Nej, men det lät okej. Okay. Jag kontemplerade att inte komma tillbaka. Mm, jag sa det. Vända i dörren. Det låter så här. Ja. Alltså jag stod och pissade och hörde din jävla Rage Shadow Legends pitch. Nej, men ärligt. Finns det någon grej som ni skulle vilja sponsra där? Måsens betong och choklad. Ja, det börjar. Vet inte. Jag skulle vilja ha typ någon plagg. För det är enkelt. Och du gillar kläder. Ja, men då kan man ha man kläder. Ja. Eller typ, kläder är nice. Jag skulle kunna vara sponsor av Crocs och ha såna skor. Ja, det borde ju Filip vara, för han har det gömt. Ja, men det är jag använder Crocs hela tiden. Jag tycker de är asnice. Ja, wee! Ja. Wee! Det låter inte hemma. Nej, inte inomhus. Jag har inga strumpor på mig heller, så att det blir det här får en old offense. Det är taktiskt. Alltså jag har ju typ OLV tatuerat på foten, så att de hade kunnat sponsra oss. Jag har ett O och ett W, för det var någon som skulle skriva mitt namn. Och jag OLV, har varken ett OE. Sponsor för ett jävla brös offline-konto. OLV vill bli representerad. Eller vänta, vad sa jag? Så offline-konto? Ja. OLFs-konto. Jag förstod inte vad du menar med offline-konto. Nej, jag trodde det var typ någon sån här grej som vi... Ja, för att... Fan, ska vi köra våra liv. Våra liv. Ja. Visa ja. Chipstutta då. Mm. Du har inte så många, men du börjar bli fetare. Så det är bra. Nej, jag har gått ner nu. Sluta. Okej. Okay. Gurkan har kört på bra. Ja, det var han. Jag är ute och går mycket nu. Jag är ute och försöker gå... Varje dag förutom helger. Och då räknas fredag som helg. Jag vill att skiten ska smälta utanför. Så man kan börja gå utan att behöva halka och slå ihjäl. Det var så jävla bra väder igår. Ja, ni hade typ 7 grader och skit. Det regnade på morgonen. Och jag bara, det här suger. Ja. Fuck me, det här är det värsta jag sett. Sen så satt jag och jobbade till lunch. Och så skulle jag gå äta lunch. Så kollade jag ut genom fönstret. Alltså, det var så jävla bra väder. Det var varmt. Men... 7 grader. Ja, det var typ 5, 6, 7 grader. Men det var sol och det var torrt och det var skitnice. Ja, det var godis som sa att det var sju. Det är säkert rätt, jag kollade inte. Ja. Det blåser som fan här. Fast det är ju plus nu, så det håller ju på att smälta. Tack och lov. Men... Ja, i Göteborg så blåste det ju bort från stationen. Ja. Vågen stod still. Men det är 20 minuter kvar. Ska vi ge oss in på en liten snabb quiz igen? Sure. Men lite närmare vår värld. Jag vill ha landskapen. Svenska nej, landskapen. Nej, helvete. Okej. Okay. Ja, vi kör varannan då. Ska vi köra varannan? Men Oskar, du får börja den här gången. Blekinge. Skåne. Småland. Västergötland. Vänta, jag hinner inte! Östergötland. Jag hinner inte! Vad har Daniel sagt? Skåne och Västergötland. Jag sa Blekinge och Småland. Och sen så är Östergötland. Daniel. Västergötland. Östergötland. Halland. Halland. Dalarna. Dalarna är ett. Just nickar inte nej då. Dalarna är ett landskap. Södermanland. Södermanland. Absolut. Närke. Uppland. Vänta, vart ligger? Ja, där ligger det. Uppland. Absolut. Närke. Jämtland. Jämtland, absolut. Lappland. Lappland, absolut. Medelpad. Varsågod, Daniel. Nu måste vi tänka här. Värmland.
Har jag sagt. Värmland. Ja, har du sagt det? Ja, det har du sagt. Var kommer Sara ifrån? Var kommer Sara ifrån? Jag vet inte vad det heter. Alltså, jag vill inte outa staden. Men inte Norrland landskap. Norrland är inte landskap. Nej, det är landsdel. Så Västernorrland är ju inte ett land. Det är ju... Nej, och det ligger österut. Men det är för att det är finska. Nej, men jag har redan förklarat för jag kan allt. Nu ska vi se, Skåne, Blekinge. Vart bor du, Oskar? Södermanland. Ja, det har vi sagt. Har vi? Ja, jag sa det, sen Uppland. Oskars, ja. Östergötland har vi sagt. Uppland, Dalarna, Värmland. Hälsingland. Hälsingland, det är där Sara är ifrån. Bra. Gästrikland. Ja. Shit! Gästrikland, det är väl Uppsala ligger Uppland. Det ligger Uppland. Det är andra halv. Gästrikland. Alltså, vad ligger, ligger, vad ligger Uppland? Vad är det för städer som ligger i Gästrikland? Man måste åka din... dit. De har mycket, det är rikt på gäster. Okej. Ja, låter ju som det. Vi kan inte namnge en stad. Borås, är det någonting som... Det är... Borås ligger väl mot Västergötland, va? Gävle? Gävle ligger ju... Åt... Gävle ligger i Hälsingland. Ja, det gör det nog, precis. Typ vid Dalarna. Nej, du kan nog ha rätt att det ligger i Gästri. Ja. Ja, för mig. Det ska låta ganska lika. Ja, jag tror nog Gävle ligger där. Du har nog rätt, Daniel. Men, Daniels tur. Nej. Nej. Det är din Oscars tur, menar jag. Min tur, jag har ingen aning. Fortsätt. Två stycken som inte ligger i Sverige. Men de ligger utanför politiken. Gotland. Och så har ju du den andra. Ja, men du kan få den, för jag är snäll. Yes! Vad får du då, Dan? Öland. Norrbotten. Ja. Så heter Öland. Norrbotten. Fan. Daniel? Västerbotten. Jajamän. Jag tror jag är ute där. Vi har en... Två kvar. Tre kvar har ni. Vi har, inte, har vi satt hela västkusten? Ja, vänta. Nu kan jag kan den till. Ja, ja. Ja, det kanske jag. Ni har... Ja, Daniel. Härjedalen. Härjedalen. Oh, jajamän. Fuck sake. Och så har ni det en som ligger med... Det var det jag tänkte på när jag sa... Ja. Ja, ni har där Övik ligger. Och där Uddevalla ligger. Mm. Ni har två kvar. Jag har hoppat. Gästrikland. Det har vi sagt. Har vi sagt det? Ja. Dalsland. Dalsland, absolut. Ja. Och så har ni en till kvar. Och det är ju Övik. Mm. Vad fan är den heter? Så det är ovanför er, va? Ja, det är ovanför oss. Det är, man mår lite dåligt när man åker dit. Måpissland. Pissland. Måpissland. Ångermanland. Jajamän. Man ångrar sig så jävligt. Ja, men det börjar man göra redan när man är i Gästrikland, kan jag tänka mig. Kommer några tyskar för att se mina solen i Lappland eller i Norrbotten och så bara, vad fan gör vi här? Vänder om. Eller i och för sig, man behöver bara åka in i Småland och börja ångra sig liksom. Eller Skåne. Det är fint i Skåne, vad fan. Eller vänta, det börjar i Danmark ungefär. Vad fan är det här? Ja, jag tror ni satt allihopa. Ja, Dana satt allihopa. Ja, jo, men det satt ju med allihopa tillsammans i alla fall. Ja, du fick, vad blir det? Härjedalen var ju väldigt snyggt att du tog, Daniel. För det är ju, man hade jag som, så här, när vi gjorde sådana här stora planscher i skolan när man pratade om landskap, då hade jag Härjedalen. Ja. Vad som vet? Ja, just det. Jag tror jag fan hade Ångermanland då. Nej, fan. Vad vi hade på den tiden. Det enda jag kommer ihåg att vi nästan eldade upp vår garage. Vi skulle göra vikingabegravning och så kom jag på idén. Ja, men vi gör det i en garage så inte det är eld. Poängen är väl att det ska vara i vatten?
Nej, men vi gjorde en sån där gravkull med en massa tändsoldater. Ja, jag trodde du menade ett skepp när man tände eld och ut med. Ja, det är en annan sätt att bedraga. Ger upp, går. Just det. Det var ju en till grej nu i veckan. När Gurkan bodde på hotellet. Så var det en sån fantastisk timing. För då, den veckan, vi har börjat med ett helt nytt bokningssystem. Så vi lär oss det. Och det går väl lite sisådär. Och där hade vi haft det 3 dagar. Och så stod jag och pratade med Jörka ner i baren. Yes. Och så ringer telefonen. Bara, hejsan, det här är från SJs bokningscentral. Och så bara, nej. Du känner där, okay. Nej, det här kommer inte. Ja, bara, det här, jag tror jag vet vad som kommer hända nu. Så bara, ja. Hur många rum har ni lediga? Bara, ja. Hur många behöver ni? Bara, hur många har ni? Säg hur många. Ja, vi tar dem. Nej. Så var det också. Okej. Okay. Hur ska jag göra alla de här bokningarna med nytt bokningssystem? För jag är fan helt jävla lost. Oh. Och sen bara, ja, men när kommer de då? Om en timme. Okej. Okay. Så gick jag där och kallsvettades. Och Gurkan hade så jävla roligt åt det. Ja. Så jag klickade omkring bara. Fan, hitta någon bra funktion som kan kanske hjälpa mig. Jag lyckades ju till slut, tack och lov. Så jag bokade upp alla de där jävla rummen. Och sen kom ju hela bunten. Och de stod ju och köade. Så från receptionen och så ut. Och så runt huset var en kö av folk klockan 1 på morgonen, natten, någonting. Och så fick man äntligen bort alla dem upp på ett rum. Sen kunde man fixa färdigt med fakturering och allt sånt skit. Mm. Och så sen vid klockan 5, då kommer Vytåg som bor på hotellet bara, många mackor, färdiga mackor har ni? Hur många behöver ni? Hur många har ni? Vad fan? Så då fick jag ju gå in i frysen. Och så jag sålde bort alla våra polarklämmer. Med ren kött och ost. Bara, här, ta de här då. Och det var ju 2000 spänn eller vad fan det var. Bara för de lådorna. Men bara 2 gånger. Men jävla, många har ni? Tala. Då hade ju SJ hade ju stått och blockerat 7 timmar tror jag. Hade de elstopp eller något sånt skit. Så tåget hade ju ätit ur hela jävla kafévagnen. Helt sjukt. Men det var så det var inte så här väder. För det var ju någon gång, runt nyår. När vi skulle åka hem igen. Var det ju kaos också för att det var så kallt. Mm. Ja, här var det bara klantigt fel tror jag. Med att lokföraren inte höll koll på. Han laddade sin telefon för länge. Ja, precis. Laddade ur tåget. Så han bara nuddade på elspåret. Så här. Kling. Ja. Och så tack vare att han fastnade ju där i Hudiksvall eller vad fan det var. Så kunde ju varken syd eller norr åka förbi. Så hela tågtrafiken i Norrland stod still. I 7 timmar typ. Sämsta alltså, platsen också liksom. Ja. Du kan ju tänka dig hur många som missar sina flyg utomlands och så vidare. Ja, det måste ju vara någon jävelska. Fast då fan att ta den på SJ. Alltså var den logistiken. Kompensationen. Ja. Jag menar bara rummen jag hade. Det vart nästan 60 000 alltså, tror jag. 40 rum. Ja. Ja. Och ändå 60 000 ganska lite. Men ja. Ja men om vi säger det är väl runt 1,5 till 2 om natt. Alltså på en helg. Där omkring. På tal om det, vi ska fixa sen för DH. Vi ska dit. Ja, just det. Du ska med någon. Ja. Nej, gud. Jo, vi ska spela in avsnitt. Har jag jobb? Absolut. Annars nej. Jo. Bara du och jag som kommer sitta där och filpa i kamera. Vi kan ha en gäst. Men vi kör väl en till liten fråga i dig då. Kör. Det är på minut 50 nu. Det går så jävla bra. Ja. USA:s delstater. Jag tänkte köra det. Jag tänkte köra den mer. Okej. Okay. Ja, nej, men nej, då nej, kör vi den. Vi kör den. Ja,
Jag kan alla, alla 50 utan till. Jo för det. Hawaii. Hawaii. Oscar får en äta. Alaska. Alaska. Jag säga Alaska. Kalifornien. Kalifornien. West Virginia. Texas. Ja. East Virginia. Texas, sa du? Oscar sa Texas, va? Ja. Daniel? North Dakota. South Dakota. Jag tänkte precis på dem. Samma hjärncell nu. Kalifornien? Kalifornien är sagt. Så Oscars tur. Oscars tur. Då är den bredvid också. Jaha, vi kör så. Ja. Ja, det är Oscar nu tydligen. Jag sa, jag sa Kalifornien. Ja, jo, men det är din tur igen. Aha, ja, för Daniel hade fel. Nevada. Nevada, absolut. Manhattan. Där Manhattan är en stad, ett del i Rik. Ja, så det är Oscars tur. Oscars tur. Okej, det här är en liten slängig. Wisconsin. Är det en stat eller stad? Wisconsin, absolut. Mm. Washington. The 70 Show. Washington, absolut. Ja, inte det. Nej. Vad heter den då? Jag vill ta dem typ små. Ja. Du sa en jätteliten alldeles nyss. Va? Du sa DC. Men DC, jag vill ha hela namnet på den. DC en stad. Nej, inte riktigt. Han sa ju då, Washington. Och då sa jag DC. Han sa Washington är en delstad som ligger längst upp i vänstra. Ja, jag trodde det var öst. Jag trodde det var nej. Där. Nej. Skitsamma. Du har varit i den här delstaten. Ja, det har jag. Jag har varit i Florida. Florida. Poäng. Den kan vi ta. Nevada. Den har jag sagt. Du har sagt. Ja. Har vi? Jag sa den. Ja. När du sa Kalifornien. Ja. Nej, det var det Daniel sa Nevada också. Nej, Daniel sa Kalifornien. Då sa jag, jag sa Kalifornien. Ta den bredvid. Men då var det min tur till och då sa jag Nevada. Okej. Okay. Ja, men det är din tur, Lien. Lien. Daniel, Lien. Det är inte Daniel. Det är Oscars tur. Jag blir så säker om det är städer eller stater, men Mississippi. Mississippi, absolut. Också en flod. Georgia. Georgia, absolut. Georgien. Down in Texagana. Ja, vänta, nu kan jag en till. Fast det är inte den du höll på att sjunga på. Ja. Vad ligger bredvid Mississippi? Det där kan du inte säga till mig. Men det finns, vad fan heter den, liten typ så här North Hampshire eller något sånt. Längst upp, New Hampshire, så heter New Hampshire. Så heter den. Längst upp. Ni får båda en poäng för den. Vad den jag tänkte säga. Louisiana. Louisiana. Down in Louisiana. De har den jävla middle of the pack staterna som man inte vet vad de heter. Ohio. Ohio, absolut. No, var, not Ohio. Vart spelades Breaking Bad in? Daniel, vart? Den vet jag. Vart den spelades in? Det vet jag. Alltså, tänk på något annat istället. Tänk på något annat ställe om inte den ledtråden hjälper. Tennessee? Absolut, men det var inte svar på frågan. Nej, jag kom på att det var någon annan. Ja. Jag ska försöka att inte ta den då. Ja. Men då kan vi ju ta... Kyckling. Tänk på kyckling. Ja, Kentucky. Kentucky. Kentucky Fritchen. Ja, Daniel? Sätter du inte den nu så tar jag den. Ja, just det. Jag försöker komma på småstaterna där. Forrest Gump. Vänta, från Texas-hållet. New Jersey. New Jersey, absolut bra. Albuquerque. Albuquerque är fel. Det är inte en stad. Nej, det är en stad. Men det är inte en delstad. Men det är där Breaking Bad du spelar sig.
Jajamän, jättebra. Du får ingen poäng för det. Nej, nej, nej. Jag vet saker. Daniel. Alabama. Alabama. Sweet home Alabama. Jajamän, och det var därifrån. Var det där du menade, down there? Nej, nej, nej. Down in Louisiana. Det var min Forrest Gump-grej. Det var Alabama. Han är från någon av de där staterna. Men ni har ju sagt North Carolina. Vad finns det kvar? South Carolina. Ja. Det var egentligen Oscars tur. Då Oscar, men... Oscar får det poänget. Daniel, din tur. Ja. Vad är det för krydda man har på pizza? Ja, ah, just det. Ja, ah, just det. Trailer-filmen. Vad heter den så? Heter den så? Oregon. Ja, men det är... Oregon. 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 Ja. Oregon. Oregon. Absolut. Det var Oregon som... Nej, det heter ju något annat. Är inte det den gamla filmen eller serien när han går... Oscar, Oscar, vad heter Hanna i efternamn? Montana. Jajamän. Hanna poäng. Montana. Bästa av våra världar. Men Miley Cyrus. Daniel, Peter Forsberg, var spelade han hockey? Ja, just det. Det tänkte jag på att skrika ut. Men jag tror det är en stad. Men det är väl inte som det är... Tänk på något annat istället, Daniel, om du inte kan. Hockeylag är väl stater, eller hur? Hockeylagen är ju stater. Men sen kan det också vara kanadensisk. Ja, alltså... det är inte alltid del... Nej, det är inte alltid heller. Alltså, du har till exempel Red... Men Colorado... Colorado, du får poäng för den, Oscar. Nej, nej, Daniel får poäng för den. Yep, det var Daniels tur. Jag snodde hans out. Ja, absolut. Så din tur, Nabba. Vi typ alltså, det är ingen av er, alltså, är det ingen av er som har sagt New York? Nej, det är det inte. Nej, det är faktiskt sant. Nej, det har vi inte. Det har ni inte sagt. Jag sa bara Manhattan, för jag är så jävla smart. på grund av att ingen av er sa New York, så tar jag bort ett poäng ifrån er båda. Ja, det är fint. Har någon sagt Dakota? Finns inte. Dakota. Just det, vi sa ju norra och södra. Nej, men det finns inget vanligt Dakota. Nej, jag vet. Det finns ett... Det är Daniels tur. Det finns ett band som slutar med den här delstaten och plus City. Manchester. Ja, Nej. Gent. City. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Old City. Det är någon jag har haft i bakhuvud. Vad fan, jag kommer inte på vad det heter. Ni har fortfarande inte tagit Breaking Bad. Jag tror du satte den med Alabama. Var ligger Albuquerque? Det ligger i den där delstaten som jag pratar. Ja, jag tycker om vilken är det? Ja. Kommer jag inte säga. Vänta, ligger Seattle i Colorado? Det är också där uppe. Uppe till upp väst. Eller Wisconsin. Ja, du är nog rätt där, men Seattle är fortfarande inte en stad. Det är en stad. Det är en stad, ja. Jag tror Seattle har någonting med det området. Wisconsin-hållet. Har du sagt, sa du Wisconsin? Jag sa det typ först. Nej, det har vi redan sagt. Ni har ganska många länder, eller länder, delstater där omkring som ni inte har rört. Alaska har vi sagt. Ja. Vems tur är det förresten? Jag tror det är Daniels tur. Jag tror det är min tur. Jag sitter bara och funderar. Jag tror att det är Daniels. Ja, ni har sagt North Dakota. Jag sa Dakota. Ja. Och så vart det Daniels tur. Ja, det är Daniels tur. Och jag gav er minus på grund av att ingen har sagt New York. Det finns en delstat som rimmar på Transylvania. Pennsylvania. Daniel får fortfarande poängen. Det är hans tur. Det är din tur nu. Istället för Mexiko, vad finns det då? Alltså jag tänkte New Mexico, men är det en stat? Nu i Mexiko får du poäng för det är en delstat. Jaha, jag trodde... Jag satt och funderade på det förut när du nämnde det. Jag visste inte om det räknades i USA. För Tijuana ligger i USA, eller hur? Vadå? Tijuana. Hur det ligger där? Nej, det gränsar mellan Kalifornien och Mexiko. Det är där du säger... Ungdomsfester. Ja, så du kan ju köpa dig på det för
Du kan köpa en hora för en dollar. Okay, vi tänker inte på samma saker när vi tänker på platser. Det gör vi. Jag tänkte, det är vanligt för folk att åka på spring breaks. Ja, det är du, Daniel. Puerto Rico. Nej! Puerto Rico. Nej, det är landsättning som tillhör USA, men det är ingen delstat. Där väggen ska hamna. Nej, Puerto Rico är en liten ö ute vid Bahamas. Men ni har inte... Ja, Ohio har ni sagt. Ja. Det var snyggt. Vad heter... Ja, vad har vi? Iowa är också en stad, eller hur? Iowa, vad får du poäng för? Ja, jag tror det var en stad. Iowa, ja just det. Jajamän. Vad fan är den heter? Det är bra att jag gissar Lida på franska. Illinois. Illinois. Vad fan är det heter? Illinois. Vad heter det? Illinois heter det. Illinois. Det får du poäng för. Illinois. Vad brukar man säga kalla ursprungsamerikaner för? Jajamän, bra. Det är ju mina ledtrådar som gör typ man allt kalla. Ja, men vad fan, det är ju helt dött nu när man har tagit dem classic. Ja, men ni har många kvar. Daniel, oskuld. Jag kan den. Ja, Virginia. Virginia. Jag är en sån. Jag är oskyldig. Kom igen, ledtråd. Det är bra med ledtråd. Jaha. Enda gången man kan dem. Namba, du är utan det här. Jag kan det. Va? Nej, jag kan det inte. Jag har den inte. Du, han sa utan. Ja. Ja. Ni får utan. Båda poäng för utan. Den. För Namba kom ingenstans. Men alltså, jag spelar ju som ett lag. Din tur, Daniel. Vad kan jag? Han sa att jag kan det här, va? Kansas. Vad det kan var, jag? Det där var så över mig här. Jag bara, what? Jag var förvånad att jag klippte den så snabbt. Varför på engelska? Wyoming. Mm. Wyoming. Det är inte Alaska, men det är... Oh, jag kan den. Nebraska. Nebraska. Ja, jag tänkte på Arkansas. Arkansas får också börja. Det har vi inte sagt. Jag lider, jag har problem just. Kansas. Jag är i Kansas, får du poäng för. Kansas har vi väl sagt, eller? Kansas, Arkansas. Något sånt där, jag tror inte Kansas sa oss. Nej. Vi har... Jag har... Nu är det för båda. Det ligger minor i sotet. Minnesota. Det ligger minor i sotet. Det låter som så här... När man kommer in i ett rum och det är lite, något som händer. Så här, ja, det ligger lite minor i sotet. En sås man kan ha få på sallader på pizzerior. Eller en dressing, ska jag vilja säga. Dressing. Rhode Island. Rhode Island. Rhode Island. Nu, har du, bara som ni vet det. Bara som ni vet det till er bägge just. Ja, vi bara kör det. Finns en fransk alkohol som nästan heter det här? Man kan ha det i en dry martini. Där kanske jag har fel, men så tänk inte på den. Jag tror att jag har fel där. Ja, om det är fransk alkohol, jag tänker på vermouth. Vermouth? Är inte det där huvudarna är? Men, vermouth. Men, vad heter delstaten då? Vermouth state. Vad vet jag? Vermont. Jaha, men vi ser det där ansiktena på berget. Det har du nog rätt i. Jag tror det. Det tror jag, ja. För fyra presidenterna. Den där som är Naruto, den är där. Folk som gifter sig plus ett land. Wedding land. Inte långt ifrån. Vad gör prästen när han viger någon? Det är på bokstav med en M. Maryland. Maryland heter det. Den forskar.
Vi var ju tillsammans! Varför skiftar vi så mycket? När vi kommer till giftermål, då är vi inte tillsammans längre. Men ni har ju glömt, vart ligger huvudstaden i USA? Men DC, Washington DC är väl staden? Nej, Washington DC heter delstaten, men vad står DC för? Det är delstaten. Washington District. DC. Dick County. District. County. Och ett land i Sydamerika. Nej, District of. Och så ett land i Sydamerika. Ett land i Sydamerika. De säljer kokain där. Eller gör kokain. Colombia. District of Colombia. Ja, Washington DC. Fact, District of Colombia. Poängen för Daniel. Jag vet inte varför. Jag sa Dick Country, som var District. Vad är det, sa jag? En... Jag är inte okej med det här poängen. Jag fattar ingenting. Idag bor en hora där. Whore Island. Referens till filmen Anchorman. Ni har fortfarande inte satt Breaking Bad-grejen heller. Jag har inte sett Breaking Bad. Jag vet bara att det är Albuquerque, men jag vet vilken stat det är. Down in... Det funkar inte. Igen. Homosexuella. San Francisco. Men det är en stat. Det är Kalifornien. Stad. Homosexuella. Oklahoma. Oklahoma. Har vi sagt Arkansas? Ja. Jag sa Kansas. Ja, den har du sagt, tror jag, till och med. Ja, det är så jävla många. Så nej, jag sa det när du sa Nebraska. Okay. Jag har tappat helt vad vi har sagt och inte du. Men om vi säger så här, idag är det en ho. Alla dagar en ho. Idaho. Idaho. Jag kan. Alltså just nu är det väldigt... De Milwaukee. Nej. Fuck. Inte sen när Nobita kommer att ta över. Det är den här jävla, vad heter det, MTV-skådelsen som såg ut att vara 12 hela sin liv och hade sked på sin... Wanna buy a spoon? Han ser fortfarande spoon, ut så. Nej, men han ser likadan ut. Ja, exakt. Delaware. Jag vet inte om att det var en stad, så jag sa inte den förut. Oh. Där kommer, vad heter hon då? Aubrey Plaza kommer därifrån. Och så tar vi Y. Hon är... Y. Wyoming, men det har vi sagt. Y. Hon? Tror du? Ja. Oh. Ari. Dona. Arizona, den tar Daniel. Sjukt där att har vi inte har sagt Breaking Bad. Wow. Det är Breaking Bad. Den är ändå alltså inte vanlig, aldrig lika vanlig, men och sen har vi inte har tagit den är fan. Ja. Crazy. Jag ska dela någonting, så cut. Ja, men vi kan göra så här. Vi kan ju faktiskt runda av lite, för vi har spelat in ganska länge. Ja, vi har två delstater kvar. Connecticut. Ja. Eller och kutta. Så har vi en ta en piss på engelska. Pi. Wisconsin. Oh. Men den har jag sagt också. Ja, visst har vi det. Det var den första Michigan jag sa. Michigan Wisconsin vet jag, för det var, jag sa också att det var The 70 Show. Det är där nu spelar sig. Ja, men då är ni klar. Då har ni tagit alla. Snyggt. Då kan vi börja avsluta. Jag kan också säga så här. Daniel har nog... Vi ska se. Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det var också... 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Det är 50, så det räcker att räkna till 25. Nej, men vi hade ju två spel. 35, 8, och Daniel, Ambar. Alltså, jag skriver det här med ettor, så det är jättesvårt att läsa. 2, 3. Om du markerar, då kan du räkna ord. Räkna bokstäver. Ja, men jag använder dokument. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Han kan ju räkna. 38. Okej. Okay. Det här är, alltså, är det någon som kan rätta ut av lyssnarna? Det här är helt otroligt. 38, 38. Ja. What? Japp. Yep. Jag säger det här är en feministisk podd. Alltså, det här, ja, alltså det här är helt otroligt. Och alltså, jag kan räkna fel, det var lite. Men Adam, du som lyssnar och kan saker och ting, lyssna igenom, ge dem rätt och fel. Troligt att någon kommer sitta så här efter, också efter att de har lyssnat. Jag ska gå tillbaka och kolla poäng. Mm. Gratis arbetskraft. Ja, det är de som ska betala oss. Ja, vi ska börja lägga alla avsnitt bakom Patreon. Det här avsnittet kommer ju fan bli helvete och hitta klipps. Ja. Lycka till. Mm. Det är du som får skiten. Ja, men klipp är skitenkelt. Så länge du skickar tiderna som du har gjort, så är det ju skitenkelt. Då går in på programmet, skriver in tiden, klickar i och start. Och så skriver vi in sluttiden. Oh, då har det markerat. In i timelinen, klipp, blinglan, klart. Oh. Ibland så går jag ändra lite så att det börjar inte mitt i meningar och sådär, för timing är ju... Ja, jo, det är bra. Jag tänker ibland på att jag markerar nog väldigt konstigt. Ja, men jag fixar ändå så att det... Ja. Så inte och så skulle också poängen, allting ska alltid vara med i klippet. Den har jag förlängt vissa klipp också, bara för att göra dem lite längre. Ja, men, skulle vi tacka av eller har vi avslutat? Ja, men bananen bara går. Yeah. Ja, vi är kvar i podden fortfarande. Ja. Men en fråga till podden. Vill ni ha mer sån här... Alltså, det här var lite betatest med quiz och sånt. Alltså, vi kan köra halva personliga anekdoter och saker som händer på jobbet och sånt där. Och halva med lite frågesporter. För då finns det, ja... För att vi ska sitta och tomprata... Alltså, vi kan inte prata om historiska anekdoter längre. Alltså, det finns ju mycket kvar, men det är så mycket onödigt att nämna. Jag tycker faktiskt om de här FMK-avsnitten och skulle du ta en bärs med avsnittet var kul också. Det skulle vara kul att göra när vi är lite mer bekväma också. Ja, men tema är ju bra. Ja. Så ni som tittar, tyckte ni det här var bra, så kan vi fortsätta med det här då. Mm. Vi gör det här faktiskt för oss. Fuck you.